Hej och välkommen, det här är Nick Agrian. Jag ska inleda geometri i kapitel 3 i matematik 5000 matte 2c. Vad ska ni förvänta er i det här kapitlet då? Geometri är för min del, jag som lärare, är det svårast. Det är den som min svåraste ämne när jag gick i skolan i alla fall. Inom matematik. Så jag tycker att det är fortfarande svårt att förklara. Och måste motivera allting. Men här skiljer många av eleverna. Därför att att kommunicera i matematisk sätt. Särskilt i skriftlig är mycket, mycket speciellt. Och här är det kapitlet som många av lärarna. Inklusive jag. Tittar hur eleverna kommunicerar. Så här motiverar man mycket och berättar man mycket skriftligt. Och ni ska göra det också. Är ni på jakt på C och högre så det är jätteviktigt att den här kapitlet är en av dem som kommer ni att vibrera och skiljer er från dem som är nöjer sig med E eller D. I kapitlet finns vinklar med tre delar då, inledning, yttervinkelsatsen och randvinklar och medelpunktsvinklar. Allting som ni har lärt i matte 1c kommer ni att kunna använda här. Likformighet kommer ni också att gå igenom. Det är topptriangelsatsen och transversalsatsen. Area och volymskala. Några bevis med likformighet och kongruens. Koordinatgeometri. Vi kommer att använda koordinatsystem. Och då använder vi avståndsformen. Samma sak som Pythagoras sats då. Och sen mittpunktsformen. Sen går vi igenom. Det är kort kapitel, men det är tung kapitel. Sammanfattning 3 och sen kan du det här 3, diagnos 3, blandade övningar kapitel 3. Den sista blandade övningar kapitel 1 till 3 går jag inte igenom nu. Lite senare kanske. Så för att ni ska följa med bara. I slutet kanske av kursen efter kapitel 4 så går jag igenom blandade övningarna som är som lite repetition för er. Innan nationellt prov. Många elever tycker att det är lärare som bestämmer. Men det är inte vi. Enligt Skolverket. Det här skulle ni lära er. Sats och bevis. Hur skulle ni bevisa satserna. Några satser om vinklar. Likformighet. Kongruens. Och sen koordinatgeometri. Det är inte så många. Men ändå viktiga delar. Och allting som ni har lärt från algebra. Kommer ni att använda här. Så jag skulle kunna att allting som jag har lärt från grundskola och första året på gymnasiet kommer ni att använda här. Om ni tycker att ni har svårt med algebra så repetera det igen. Har ni svårt med negativa tal så repetera igen. Därför det med ekvationslösning så repetera dem igen. Därför det är den som ni kommer att använda mycket här i det här kapitlet. Så lycka till! Jag ska börja med det första senare och det handlar om vinklar då. Lycka till och jag hoppas att ni kommer att lära någonting i det här kapitlet också med mig och med er lärare som ni har fysiskt där.